Tänk när vi gjorde det här, sitter man om 20 år. Tänk när vi var så här bara på Apex. No. Tänk vilka tider. Fly fighter. The end is decided. Trust it. Rock up. It's time to move out. He made the right choice this time. Erik. Ja? Jag ska lägga in för pengen sen. Gör det. Ja, jag köper lite låda. Efter mig. Okej, varför? Ja, du är det. Ja, varför? Varför? Ja, okej, varför? Men jag tycker bara det. Typ så. Schysst. Ja. Roger. Vad ska vi? Here we go. Ready up. Ja. Not for me. Never. No. I like this Stella, yes. Not for me. No. Det är inte mig. Det är en du har byggnad. G. Ja, jag tror ja. Han är nere, längst ner. Snälla pippa han nu då. Kill med mig hörni. Ja, det var ju två här. En är precis där borta. Uppe på. Han hoppar ner nu. Fick du fick han? Nej, han lever. Nice. Kommer folk. Jag var tvungen att ta den ammo, jag hade ingenting. Ja, givetvis. Sorry, jag satt och hylade, jag kunde inte göra någonting. Var är han? Nej, han är död. Han är död, va? Han satt och hylade när han hoppade ner framför mig, så jag hann inte avbryta. Oj, jag kan droppa medkitten. Ja. Det är två stycken. Ja, den kan ju helt hand om mindre uppe. Ja, men det är två, det är två. Det är ju helt underbart, Key. Ja. Är det någon som har heavy, eller? Jag har bara det jag använder. Ja, samma. Det är kallt. Det är inte mycket. Ja, men det blir inte varmare för det. Alltså jag fattar inte varför jag inte kan ha så att det blir hold när jag ska sikta, utan det siktar alltid in. Får jag ändra i, vet du det? Erik, du får ju ändra i bindings. Jag har gjort det. Eller vadå bindings?
finns i bindings, då finns det det finns två settings, så att det finns toggle hold eller toggle sight eller hold sight. Då får du ta musklicken på eller ändra vi musklicken på från toggle och sätta den på hold sight istället. One minute. He's not far. Donna. Hittar du Erik? Ja, där. Jag sätter en teleport där Erik, så du kan ta sen när du är i då. Aim down sight hold. Ja. Så fitta vad gött. Jag satte en teleport där då. Ja, och så du inte har testat det, Erik. Nej, men jag visste, jag trodde bara om det står en sättning så tänkte jag, men då är det bara det man behöver ändra. Jag tänkte inte att det var binding på, om man var tvungen att binda det också. Det är redan lootat här, så det är lika bra att vi tar den här direkt. Let's go this way. Eller det är, kanske det är fullt lootat här för den här, jag var inte öppen. Nej, det är fan inte lootat här inne. Nej, jag behöver lite bättre armor. Jag hoppar ner här. Hello. Heavy ammo here. Body shield here. Oh, fuck. Doppa. Det låg en legendary body shield, det var tur att inte pinga den. Lägger en blå till upp med munken. Ja, ligger heavy ammo där nere, Erik. Kommer. Och extended mag. Jag dipsade den, Erik. Ja, men det finns ju två. Ja, men jag dipsade den. Ja, men det spelar ingen roll. Vad var heavy magen, sa du? Där nere? Där nere. Ja, det var någon som skulle ha magasinet. Nej, jag... skitsamma. Jag behöver light mag dog. Ja, det kan hända. Por favor. Por favor, señorita. Alltså, om man har devotion och den choken på. Phoenix kid here. Då blir det ju ingen typ sån. Nej, jag vet, har du haft den i Legendary då? Uffa, jag hade den där gamet som jag och munken pungade på så jävla stenhårt igår. Och fy fan vilken fire rate det var. Jag bara direkt bara brrrra! Man bara yes. Zonen. Yes. Aid ställe och ha zonen emot sig med nu. Runt 200 000 buy med. Jag droppar en teleport här nere för ziplinen, det klättrar upp sen. Ja. Så jävla mycket av. Eller jag tror jag kan behöva en extended light.
Fuck it, du kan få mitt. Extended light mag here. Level 2. Vi använder. Thank you. Ja, den istället. Inget som har... Här då! Munkie talar den här med. Ingen som har shot... Oj. Ingen som har... Någon som behöver lite såna här mags eller? För jag behöver inte så många. Ja, nej. Jag kan plocka upp den. Eller var det shotgun du menar? Ja. Tänkte om någon hade shotgun attach med det. Nej, jag har ingen på min tur. Är den? Nej, jag ska bara flyga och kolla så. Ja. Landa på dem eller? Ja. Landa uppe. Landa på taket så att du kan pika ner. Ja, gör det. Är de nere eller vad är det? Jag ser dem. Är den sista? Han är inte här, han kommer från det hållet att flyta på. Jag är inte säker, men jag såg att han gick åt det hållet. Han är där borta, Han har devotion här nu. Jag ser. Jag ser om han är där. Han är pissskadad. Jag klippte han med den. Fy fan vad ägd. Phoenix gitarr. Recharging my shield. Jag använder det. Jag kan ta min monster. Lägger devotion här om någon vill ha henne. Va? Jag lägger du upp den. Recharging my shield. Tåren med kaststjärnan, det var nice. Arkstar här. Vilket nice. Mumma, Philip Babbis alltså. Good, we're inside. Låg ut här inne med. Jag lägger den här då. Klockorna som jag behöver. Är någon som behöver ett snipersikte så här låg detta vi. Nej, jag behöver inte det. Jag bara behöver... Dra upp det där droppet, Jenny. Ligger den där, ja. Nej, här uppe är den. Ja, men den finns inte den. Ja, nej, det är ett dropp här uppe. Jag satt ut en teleport. Skott kom mot oss på portalen. Ja, när droppet har det på väg. Så det är folk bakom oss. Men håll här då, om de kommer. Ja. Han är inte säkert att de kommer, men det ser ut som att de kommer skott långt ifrån. Kolla lite åt det här hållet så det inte kommer någon jävel här. Jag tar Mastiff om det finns en Mastiff. Folk skjuter mot portalen, så det kan vara folk på den sidan och den sidan. Nej, där är de! Där är den. Han är träffad en gång med långbånen här nu. Fast det är Mastiff. Ja. Är de där nere? Då kör vi på honom, ja. Jag gick höger, på den sidan. En är vänster. Nej, jag träffar. Ta det lugnt där, Golfos. En är på berget, långt bort där. Aj. Ta sköld. Tack. Fortsätt att ta sköld då. Jag har bara små sköld och så vidare. Need to recharge my shields. Är han långt bort eller? Ja.
Jag flankar. Ja, min ult igång. Jag flankar, jag flankar. Han är träffad. Han är här borta nu. Erik, jag lägger ut en teleport snart. Nej, jag har min. Spring in här, munken. Det är den, han är ensam. Gött. Jag springer tillbaka till Erik. Då jag lägger ut en teleport här vid munken. Här kommer den teleport. Det vill jag ha. Två squads kvar. Vinner igen. Teleport ut ur munken. Jag måste bara kila upp här vid. Extended light mag. Lila. Level 3. Jävla massa såna där. Vad det heter. Jag går upp här och kollar lite. Ring aim far. Half of one. Body shield here. Level 3. Hittar en hjälm så kan jag ta den level 3. Ja, då. Jag har varit i munken. Men jag är med, behöver du inte vara. Men nu... Jag är i psaringen. Åh, den här endzonen är sugig. Det är då ja, bort från jag vill inte vara öppen vi alltså. Vi springer ner här. Vi. Men det finns ju... Ja, där vid droppet kommer nu. Där är det där skit. Där är de. Vi drar dit, vi drar dit, vi drar dit. Åh, jag ulti alldeles strax. Jag skulle vilja ha den innan. Är de där nere? Det såg ut som det. Det kan vara något annat, jag vet inte, men jag tyckte jag såg något sprang där. De kan inte komma bakom oss där vi var. Det känns nästan lite otroligt. Kan, den frågan är väl relevant? Jag känner på mig att han kommer vara inne i det där jävla huset, springer han. Där borta är ditt drop. Till, där borta. Ja, de är till den här någonstans. Jag hör dem springa. Han är vid den här silosen, tror jag. Jag är beskjuten, jag är beskjuten. Bakom, bakom. Här. Bakom mig, bakom mig. Ja, jag är död. På mig var. De var från någonstans, jag inte har någon. En lockar. Alltså hur träffar... Ja, det är på min chans är det inte ut som du träffar han då. Kommer här vi nu två. Jag har nog en Phoenix i min låda om du vill ha den, om du gillar. Och då hade vi sin sån. Åh, oh, vilken nice turn jag gjorde! Snyggt, boys! Fick jag också på recording. You are the Apex champions. Okej. Okay. Syran kommer nog att vara i Thailand i två veckor så jag ska gå och tjata med henne lite. Jag ska då käka tacos. Jag måste jag öppna mina lådor nu. Jag spelar nog inte mer idag då. Nej, det blir inte för mig heller. Men det var fan, det gick bra idag med. Jag gick från 41 kills till 90 kills på rate idag. Så nu, hur många lådor köpte du?